är slutet på april och säsongen 09-10 precis avslutad med HV71 som svenska mästare. Grattis HV! Men nästa säsong så tänker de Färjestad vara med i bilden och kanske synas på torget i Karlstad. Hockeyintresset ökar, pulsen stiger och idag så har den nya säsongen startat. Ett antal nyförvärv har presenterats för media. Hela laget har samlats och det första av ganska många fyspass har startat. Thomas Rundqvists arbete med att skapa ett antal nyförvärv ser riktigt, riktigt bra ut. Och vi har ett antal spännande värmländska hemvändare. Vi har ett antal unga killar. Och vi, framförallt så har vi en ganska svensk trupp. Frånsett ett par norrmän som finns kvar sedan tidigare i laget. Häng med och träffa några av de nya. Vi börjar med Jonas Fröger. Tillbaka efter 2 år. Välkommen hem. Tack så mycket. Tack. Hur känns det? Det känns hur bra som helst. Man sitter där inne och bara vill trampa igång på is. Men man får vänta ett litet tag till. Du, den Jonas Fröger som kommer tillbaka till Löfbergs Lila Arena är en annan typ av spelare än vi var vana vid. Det återstår väl att se, men jag vet inte. Jag tror jag har fått lite bättre intensitet och aggressivitet eftersom lite snabbare spel bort och mindre rinkar. Så jag hoppas kunna ta med mig det även hem. Det är ganska många nya ansikten förstås. Ja, men det är kul och inspirerande. Jag har väl blivit lite utav de äldre nu helt plötsligt också. Men det är kul med nytt folk och yngre killar. Du, hur känns den rollen? Du är lite hemtagen för att vara lite pappa för en del av de här yngre. Så. Ja, det blir en ny grej för mig. Jag har ju alltid, eller jag har i alla fall känt mig ung och alltid spelat med äldre backpartner. Så jag kanske blir en äldre utav dem den här säsongen, men det ska bli kul. Vad förväntar du av säsongen som kommer? Ja, vi har väl alltid samma mål varje år. Jag har varit i föreningen och det är att stå på torget igen. Så det är väl det vi kämpar för. Vi syns där då. Ja, vi gör det. Tack. Tack. Kristoffer Nilstorp, målvakt. Välkommen till Karlstad och Färjestad. Tack så mycket. Här är ett omklädningsrum som vi hoppas att du ska vara i ett tag. Ja, det ser väldigt fint ut så jag tar gärna en plats här inne. Hallen har du redan spelat och du har skrämt slag på Färjestad här tidigare. Nej, det vet jag inte om jag har gjort, men vi har varit här och vi har spelat några bra matcher med Rögle innan och nu ser jag fram emot att få spela med Färjestad här, så det ska bli kul. Vad var det som gjorde att du valde Färjestad? Grana, absolut. Få jobba med en heltidsanställd målvaktstränare, vilket jag aldrig har gjort innan. Sen att få spela i Färjestad, det känns ju hur stort som helst för mig och alltid ambitionen att vinna, så jag hoppas verkligen att jag kan få vara med och vinna någonting annat. Hur skulle du beskriva dig själv som målvakt? Nej, det är ju som de andra målvakterna nu för tiden, ganska så lång och spelar mycket på täcka procenten och ja, högerplockar jag också. Det är ju inte många andra. Vad förväntar du av säsongen i Färjestad? Nej, att jag utvecklas själv och hela laget och att vi vinner någonting. Känner du Robin Ram sen tidigare? Jag träffade han förra sommaren faktiskt, så jag känner han lite grann. Vi hoppas på en bra säsong för din del. Ja, jag är med och laget också, så det ska bli kul. Mattias Sjögren, center ytterforward från Rögle. Välkommen till Karlstad. Tack så mycket. Du är ny spelare i Färjestad den här säsongen. Vad förväntar du dig av året som kommer? Jag förväntar mig att det kommer gå mycket bättre än vad det gjorde för mig förra säsongen. Även personligen, även för laget. Det ska bli jättekul att spela för Färjestad. Kvalserien jämfört med elitserien. Du kan ju jämföra där. Kvalserien jämfört med elitserien. Ja, nej. Kvalserien är väldigt hemskt för att den är psykologiskt tung och även om det gick bra första matcherna så kan man aldrig räkna sig klar, utan det var en tung tid. Du skrev ett nytt kontrakt med Rögle i vintras men hade en klausul som gjorde att du kunde lämna. Jag hade faktiskt ett kontrakt som bröts direkt faktiskt. Jag hade inget kontrakt med Rögle, men de var väldigt intresserade också, men det kändes som att jag ville gå vidare i elitserien och då var Färjestad att väldigt bra alternativ för mig. Vad jag förstår, det var ganska många klubbar som jagade dig. Vad var det som gjorde att valet föll på Färjestad? I början var det väldigt knivigt och jag visste inte riktigt vad jag skulle välja. Men jag pratade med någon spelare i laget och jag pratade med Jörgen som är tränare. Jag vet att klubben är väldigt proffsig och hade bra vibbar från dem också. Så att det ska nog bli bra detta. Tröja nummer 11 efter en annan skåning. Ja, om jag får ta det så tror jag det kommer att falla på det valet. Det känns bra. Du är välkommen. Tack så mycket. Patrik Peppelund från Bofors till Färjestad.
Jajamän. Hur känns det? Det känns otroligt roligt. Jag har haft 2 år bra i Bofors och har fått en ganska stor roll där och spelat mycket och sånt där i Bofors. Då. Men sen så att komma upp till Färjestad, man var alltid uppåt och Färjestad hörde av sig ganska tidigt. Då, så det känns kanonkul att vara här på plats nu. Färjestad, jag har haft bra koll på dig, kollat in under flera säsonger. Vad skulle du själv beteckna dig som för typ av spelare? Jag är väl en ganska ettrig och speedy forward med bra fart på skridskorna och försöka att ligga på motståndarna mycket och hålla mycket puck då och försöka snurra och vrida och vända och sådär. Jag är väl mer en lite mer framspelare, målskytta kanske. Så. Dina förväntningar på Färjestad? Höga. Det är ju klart att vi ska gå så långt som möjligt och att SM-guld vore inte fel. Säsongen startar idag. Vart slutar den? Ja, som sagt, SM-guld då. Vi ses på torget. Det gör vi. Christian Berglund tillbaka efter 8 år. Välkommen. Tack, tack. Första passet avklarat. Jajamän, börjar ganska mjukt. Du har trampat cykel en stund här, beroende på varför? Ja, problem med en handled som jag opererar, så att jag ska vara varsam med den nu. Först absolut i 6 veckor sedan, så långsamt höja dosen. Så att, ja, det blir, man får väl lite hitta på hittig nu för att göra grejer. Från sett lockout-säsongen så är det några år sedan du var i Färjestad. Vad har förändrats? Ja, ser väl lite mer sliten ut. Men det känns som att jag har blivit lite bättre offensivt och även defensivt. Men som kan man nästan säga att jag har blivit lite bättre, tycker jag, än vad jag var. Jag var lite oslipad när jag var yngre och kanske avvägde dumma grejer mot min tro. Så att, ja, jag blev lite klokare kanske. Intensiteten vill vi gärna ha kvar. Har du den kvar? Ja, det hoppas jag verkligen. Det är väl någonting som jag måste ha med min skridskåkning och energispelare. Så att, men att man har blivit lite annorlunda har det blivit. Man är mot 19-20, mot 30 nu. Så att, men jag hoppas att andra saker kan väga in och göra att man blir bättre. Du hade, vad jag förstår, en hel del anbud att välja på. Alltså, det var ju Schweiz och Ryssland och sen i Sverige så var det ju... Ja, min agent sa att det fanns andra klubbar som var intresserade, men det var ju aldrig intressant ens att gå. Jag pratade med dem, så att skulle jag hem så var det enda alternativet. Annars hade jag fått spela utomlands igen. Du, många tror ju att du har bestämt det betyder att Rickard Wallin kommer att bestämma sig. Har ni någon kontakt och pratar om det här? Ja, jag var hemma hos mig igår kväll. Jag fick ge lite mat här inför hans landslagsläger. Men, ja, jag hoppas ju verkligen på att han kommer tillbaka. Så att, det vore ju lögn att få spela med honom både på isen och utanför isen. Det är ju bra. Kommer bra överens. Så att, det hoppas jag på. Vad förväntar du dig av säsongen i Färjestad? Ja, semifinal är väl det sämsta, jag håller på att säga. Det vi vill verkligen vara i, och sen efter det så vet man aldrig. Men personligen så vill man ju vara en framgång, en av de framstående spelarna. Och få mycket istid och ja, även utanför is och kunna vara ledare. Eftersom jag är ju en av de äldre lagen nu och få in de unga på rätt väg. Det är viktigt faktiskt att skola dem på rätt sätt och tukta dem lite. Det låter bra, det är välkommen. Tack, tack.